Hej, jag ska köra lite hardcore. Jag, jag har kommit rätt så långt för jag spelade in klipp förut. Men de blev dåliga så jag tog bort dem. Men jag ska visa hur det ser ut. Här är det här. Här är utsidan. Jag vill inte gå ut nu när det är natt. Här är min gruva. Kan jag fortsätta lite längre nu när jag hittar en fackla. Ja, jag Majsan Super heter hon. Delar med kanalen. Jag gillar inte ljudet för det låter som Enderman. Så jag går upp därifrån. Och sen stannar jag här uppe i ett hörn. Nej, jag är inte så rädd. Men kommer nog inte gå ner i gruvan på ett tag. Ja, det är mycket roligare att köra. Mycket roligare att köra på server. Så det kommer bli klipp när jag kör på server. Ja. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag kan börja med att göra stenyxa. En stenspade. Och ett stensvärd. Och en till. Och 2 till stenhackor. Nu lagar Minecraft. Det lagar på Minecraft. Det lagar på Minecraft. Jag kommer sätta ner den här i mitt inventory. Nu jävlar vad det lagar. Ja, nu är Minecraft laggare så jag är tvungen att starta om. Här, jag ska byta skin. Det här var bara något jag hade när vi körde. Skulle jag maskiner från server. Han inte orkar byta. Ja, jag stannar här inomhus. Det regnar ju så. Jag måste ut ur mitt svärd. Jag får väl slippa jag gå så långt. Då väntar på det där att växa upp. Ja. Jag kommer inte bara spela Minecraft. Det kommer nog bli andra spel också. Och det kommer inte heller bara bli single player. Så jag jagar ett skelett.
Nu dör jag. Fan. Ja, så gick det med hardcore. Jättebra. Ja, det gick ju som det gick. Fan. Jag kör lite survival då, så hur långt jag kommer på den här. Eller är det här den tråkiga jag gjorde? Ja, det är det. Jag tyckte det var så tråkigt så jag bara hoppade ner i ett... Nej, jag hoppade i en grotta. Jag orkade inte göra det hus. Här på. Och så verkligen att det var får som förstörde någonting nu. Det är inte så mycket mer spelande tror jag. Alltså, det blir senare. Men verkligen blev inte så långt. Ja, jag får samla lite snöbollar och kasta på djur, monster och sånt. Nu lagar Minecraft. Och så ska jag kasta massor av snöbollar. Ja. Ja. Får nog säga hejdå här. Nästa klipp kommer nog bli ett klipp när jag kör med Majsan Super. Den andra som har kanalen då. Hej då!